Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen husbilar. Ja, ni ska känna hjärtligt välkomna till domkyrkan i Karlstad och vi kommer spela in ett hockeymagasin här alldeles strax och lugnet här inne är helt underbart. Det kanske inte är lika lugnt på utsidan. Jo, det är det, men det har sina anledningar och ja, vi är glada att det är hockey i alla fall framöver här och att vi har något att följa då. Så, hälsa er välkomna också mina två experter. Roger Ragg Johansson, välkommen. Tackar, tackar. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack. Thomas, nu har vi 52 omgångar, vi klarat. Ja. Ja, vi klarade play-in. Ja, men vi klarade att spela 52 omgångar, ja. Menar du? Ja, visst. Ja, det har ju varit minst sagt en rörig och svår säsong. Vissa lag har blivit mer drabbade än andra, men ja, det är som sagt, nu har vi klarat av 52 omgångar och nu börjar det riktiga allvaret. Vad säger du, Ragge? Det har varit lite speciellt. Ja, väldigt speciellt, men det är fantastiskt att man från förbundets sida har kunnat pussla ihop det på ett väldigt bra sätt, va? Och fått alla klubbar med sig. Så det är strångt och förhoppningsvis så går vi mot en ljusare tid när vaccinet kommer, så att nästkommande säsong kan vi få tillbaka publiken och lite mer känslor igen. Mm. Färjestad här hade ju efter senaste breaket som var där, då fanns det lite chans kanske att hamna topp 6 i alla fall. Ja, och man har gjort det helt okej på slutet också, men det är ju vissa matcher här som under året som har blivit väldigt kostsamma, så att annars hade man varit topp 6. Sen har man också spelat väldigt mycket oavgjorda matcher, många fler än de andra lagen, va? Så att det är små marginaler, men man är där man är. Vad säger du, Thomas? Ja, nej, men det har väl varit så vid ett flertal tillfällen under säsongen egentligen, när man tittar tillbaka, att nu är det dags. Nu kommer de att vinna några på raken och klättra i tabellen, och då har de presterat raka motsatsen. Och det har förvånat, tycker jag, när man har haft möjligheten att liksom klättra upp på i övre halvan, men inte lyckats med det. Prestationen har väl varit väldigt ojämn, om man ska vara ärlig. Mm. Den har smittat stämt, man har inte lyckats stänga matcherna och hålla ledningar och så. Nej, dels det, men jag tycker att det har svajat alldeles för mycket egentligen i alla lagdelar. Målvakterna har blandat fantastiska matcher med mindre bra och släppt in lite enkla. Försvaret har varit lite ihåligt, framförallt i början på säsongen. Och, ja, produktionen framåt har varit lite si och så. Så att det har väl varit en ganska tuff säsong att få allt på plats, men tittar man tillbaka så är det klart att det är ju aldrig lyckat att få en sån dålig start. Du kommer på efterkärken hela tiden, och även om du har en bra period så räcker det inte, utan du måste ha lite mer. Det krävs en lång bra period då. Ja, det krävs en lång bra period. Men man ser ju när man kan rada upp några segrar på raken hur fort det går också. Leksand är väl ett bra exempel på det. Att man kan ta placeringar ganska snabbt om man presterar lite högre under en längre tid. Men det har vi inte lyckats med, och därför får vi spela play-in för att gå till kvartsfinalen. Inte kanske lyckas riktigt med nyförvärven, Rydahl skadad också. Den här stressen som blir ganska direkt, det är klart att det är svårt för nya killar att komma in ordentligt också. Jo, men så är det ju i alla lag, va? Men om man ser över 52 omgångar, det hade räckt med några till bra matcher för att komma topp 6. Så att det är otroligt små marginaler. Jag menar, vi pratar 6 poäng bara. Och vi vet ju själva att vissa perioder har inte varit bra alls. Så har man bara kunnat minimera det lite så har man varit topp 6. Men nu är det som det är. Det är ju egentligen ingenting att titta tillbaka på, utan bara se möjligheterna, det som komma skall. Och Färjestad har kommit 8 en gång tidigare genom åren, och då var man SM-guld, va? Så att man kan ju rädda en stor del av säsongen fortfarande. Jag säger det här topp 6-gänget vi har, de här Växjö och Rögle i täten. De har haft en väldigt hög nivå hela säsongen, de där lagen, tycker jag, som ligger där uppe. Och, det är väl Luleå där uppe då som
fick en väldig svacka här nyligen och förlorade 8 raka matcher. Men de var så pass stabila innan som de behövde aldrig bli riktigt oroliga. Men annars, de lagen där uppe, de har varit bäst, så att tabellen ljuger aldrig. Så är det. Nej, vi var ju, Rögle har vi ju pratat om hela säsongen. Sen har ju Växjö smygit med där lite grann och klivit om Rögle och har ju gjort det fantastiskt bra. Men de lagen som imponerar mest på mig nu, det är ju Leksand och Skellefteå. Skellefteå har ju gått som en raket också med sitt tempostarka spel. Och de har också förstärkt lite grann under resans gång. Vilket gör att de har ett bredare lag nu och kunnat spela Lindström och Möller tillsammans en hel del och så vidare. Och de har fått igång sitt powerplay. Och det, när de spelar sitt bästa spel så att säga, då är det ju inget annat lag som hinner med. De är ju i en annan division tempomässigt. Sen kan man ju fråga sig lite grann vad har hänt i Luleå och i Frölunda som vi trodde tidigt i höstas. Skulle bli 1-2 och slåss om ett. Jag är inte riktigt lika säker nu naturligtvis. Men ja, det går lite upp och ner. Men de första lagen där har ju imponerats efter jul här starkt. Mm. Rögle låg 7-11 och Frölunda, Färjestad, Malmö, Djurgården. Vi sparar Färjestad. Vad säger du om det här mellangänget här? Frölunda har ju inte alls varit så som vi brukar prata om dem. De har varit väldigt svajiga tycker jag. Malmö, imponerande. Var indragna i bottenstriden väldigt, väldigt länge. Men Fagervall och de bytte tränare där nere. De tog in Kolla, sportchefen i båset. Har gjort det väldigt, väldigt bra. De kanske inte spelar den roligaste hockeyn. Men de har fått ett helt lag att köpa systemet. Man spelar otroligt kompakt. Och man har en vansinnigt bra målvakt. Så att imponerad utav dem. Djurgården, lite skador. Lite rörigt där sportchefen kritiserar vissa saker och tränar bort och det ena och det andra. Lite för rörigt så att... Och vad står de nu? Nu har inte de spelat på 14 dagar. De har fått sitta och vänta. Så att egentligen inte så mycket att säga om de lagen i mitten där utan... De förtjänar vara där. Och så har vi Ingemansland där. Alva Oskarshamn, 12 Linköping. Vi ska säga grattis till Thomas Fröberg där. De klarar sig. Vad säger de om 11-12? Jag menar, Linköping var rätt jätteilla ut ett tag. Linköping var väl klart sist ett tag om jag inte minns fel. Och har gjort det jättebra med att klättra upp dit. Oskarshamn är ju bara att bocka och buga för återigen en bra säsong med små resurser. Nej, de har gjort det bra. Jag håller med, imponerad av, som du sa, Thomas Fröberg. Hur han hittar de här transatlanterna och får ihop gruppen fantastiskt bra. Och de killarna kommer hit. De har ju levererat i stort sett allihopa. Kanonspelare, Boman, ja, så att, till exempel, som man gärna skulle kunna se till Färjestad. Absolut. Toppen scouting skulle jag vilja säga. Så, bra gjort. Bra gjort. Ser ju skillnaden där lite grann också. De här lagarna, Malmö, Oskarshamn, de här. De har ju fått klart för sig att vi måste spela vår bästa hockey varje dag. De kommer till jobbet, de sliter och verkligen förstår att här vill det till att vi bjuder på vår bästa prestation för att vi ska vinna. Och det ger resultat. Mm. Och sen så kommer vi ner till 13-14 där då Brynäs, HV och de har tagit i, de har försökt. Ja. Men vad säger du Thomas? Nej, jag får rysningar. Det är sådana stora varumärken och som har varit med så länge och varit med och drivit svensk hockey under en längre tid. Det är en fruktansvärd situation som de har hamnat i. Men man ser att det är inte stor skillnad. Går man bom på några nyförvärv, man kanske får några skador. Helt plötsligt fungerar det inte tränare, spelare och så vidare. Och sen är man inne i en nedåtgående spiral som är jättesvår att ta sig ut. Har man inte heller de här riktiga ledande spelarna som kan liksom få skutan på rätt köl igen. Utan det blir lite sådär hipp som happ och det blir sura miner och de tittar snett på varann och sådär till sist. Nej, det är ingen rolig situation. Rage? Tragiskt. Sorgligt att... Brynäs var bäst när jag växte upp. Ja. Ja, men det är ju två fantastiska föreningar. Det har varit med lite då och då, men det har varit lite. Väldigt bra ungdomsverksamhet.
Och det är inte bara ett hockeylag som kommer att åka ut, det är ett helt samhälle som det kommer att förloras jobb. Ja. Nej, de har ett jättehårt arbete framför sig, de som tyvärr kommer att åka ut. Har du spelat några sådana matcher som har varit... Jag har spelat med Leksands IF, spelade jag så. Tufft? Nej, värre. Thomas, du har ju spelat VM-finalen, men du har tur som aldrig har... Du spelar Färjestad, så du har inte spelat den ner matchen. Ja. Men det är ju värre att spela det. Ja, det är det. Och pratar man med spelare som har hamnat i de här kvalserierna och så vidare för att hänga kvar, de säger det. Det går inte att jämföra med någonting annat. Det är skillnad om du spelar hela tiden för att vinna någonting än att spela mot din överlevnad. Det får sådana konsekvenser. Alltså, jag bryr mig så HV, de har väl som Färjestad 50-60 anställda bland annat som kommer och direkt en stor skara kommer att få gå hem. Och det får sådana konsekvenser som man inte kan drömma om. Startat alltså på tisdag och i bästa av 7 matcher där. Vi har 2 kvartsfinaler klara och det är Leksand och Örebro börjar vi med. Ragge, vad tänker du? Ja, spännande. Sista minut igår när Örebro ville ha Leksand. Och det förstår jag. Mm. Niklas Eriksson mot Leksand. Ja, precis. Han får komma hem några dagar. Samtidigt så jag har också valt att möta Leksand istället för Skellefteå. Mm. Som vi nu tycker är det bästa laget för stunden. Alltså att, lurigt. Vad tror du då? Alla säger att Leksand kommer vinna. Då säger jag Örebro. Det kan inte bara fortsätta på den här framgångssagan de har haft i år. Det har ju bara varit så här Leksands IF. Men nu tar det slut. Thomas, Leksand Örebro? Ja, och jättesvårt. Jag tror att kan Leksands första kedja fortsätta producera och han är bra i målet så... De har topparna tror du för att ta det? Ja, de har lite mer spets när det fungerar tycker jag. Men ja, jag säger Leksand då. Och så en riktig dundermatch i Norrland där Skellefteå och Luleå. Skellefteå, ja. De har verkligen fått ihop alltihopa, fått hem lite spelare. Och... Ja, nej, jag är helt övertygad, men jag tror på Skellefteå. De har fått ihop det. De har bra målvakt och de har liksom ett spel som är bra nu när det drar ihop sig här. Jag tror det är otroligt egentligen att de inte får ta in publik. Vilken drabbning. Ja, det, vilken fest där uppe. Vilken men, prestige. Ja. Hur svåra ska vara? Jag tror att på något sätt så det ser lite konstigt ut i Luleå just nu om de har tomt på bensin eller hur det är, men jag håller faktiskt Skellefteå till en slutlig vinnare, kandidat till det. Ja, men Skellefteå har ju varit helt okej hela säsongen, men de tog ju då in 2 riktiga superproffs med Melke Karlsson och Per Lindholm. Det är alltså inga dussinspelare vi pratar om, alltså det är landslagsspelare, killar som har spelat i NHL, erfarenhet etc. etc. Till ett riktigt redan bra lag. Mm. Vilket gör att du stoppar in dem i varsin femma. Så plötsligt, då har Skellefteå 3 första femmor. Medan Leksand har en, Färjestad en, alla andra lag har en. De har faktiskt 3. Sen om vi tittar på Luleå, de tappade, var det Ilomäki som gick till HV? Han var bra tycker jag där uppe. Man fick en av bröderna Emanuelsson skadad. Nu på slutet Erik Gustafsson skadad. Han var ju riktigt lokal. Nu ser man att deras trupp ser ganska tunn ut. Så att de kommer ju inte klara av Skellefteå. Pangbom. Spännande där. Play-in här nu då. Frölunda Djurgården om vi börjar där, Ragge. Frölunda som en besvikelse då, inte varit spetsiga nog. Nej, och nu när deras lok är borta, Joel Lundqvist, som gör sina bästa matcher i just den här tidpunkten på året, kommer ju saknas oerhört. Djurgården besviker sig hela året. Ingen förväntar sig att de ska vinna. De har ingen press på sig överhuvudtaget. Jag tror det kan bli en rysarserie där. Nej, jag håller med Ragge. Joel Lundqvist är ju ett stort avbräck för dem. Det är ju han som drar laget och antagligen träningar och sånt också. Och,
sätter nivån och får med sig de andra framför allt. Jag tycker Djurgården har sett lite sådär ut. Jag tror Frölunda grejer där, men det blir en tuff serie. Vi har två lag kvar, det är alltså Rögle, Växjö som inte har någon motståndare. De som ska få motståndare här då, och Färjestad, Malmö då, Thomas? Ja, det är ju helt öppet. Färjestad har ju haft lite svårt med Malmö i år, men nu blir det en annan typ av matcher. Och är Färjestad noggranna nu med sin coachning och vilka ska spela mot vilka. Vi tar in bra tekar i egen zon och alla de här små detaljerna, och så tycker jag ju naturligtvis att Färjestad har ett mycket bättre lag och borde gå segrare ur den striden. Dessutom hemmaplansfavör måste vara en fördel nu när det drar ihop sig. Måndag Malmö, onsdag, torsdag Karlstad. Sen, vad säger du om den serien, Raggen? Ja, den kommer ju bli oviss, men jag håller ju Färjestad som det bättre laget. Nu ska vi också komma ihåg att Färjestad har spelat otroligt mycket matcher på slutet på kort tid. Vilket har gjort det vi såg i laguppställningen igår, att det saknades ganska mycket spelare. Sen om det var att det var skavanker eller om de bara behövde vila. Så det blir ju intressant. Vilka kommer tillbaka? Kan också vara en nyckel i det hela. Va? Men jag tycker ändå de här två sista matcherna att ett litet leende, lite mer avslappnat och powerplay och boxplay har ju faktiskt varit riktigt bra på slutet. Va? Så att, kan man få med sig det? Och sen tror jag det viktigaste är att Malmö, de sjunker ju med hela laget. Man vill ha motståndarna på utsidan. Vi måste få in folk i trafiken, störa målvakten mycket mer än vad vi har gjort. Då är de sårbara, Malmö. Mm. Målvakten där skulle komma in, om vi jämför Färjestad, kommer med all sannolikhet starta med Haukeland. Men när det gäller Malmö här, som man Oskar Alsenfelt, det är en utav, det kanske finns tre sådana i ligan som kan vinna en match själv. Där måste trafiken vara... Mm. Ja, mer än någonsin, va? Och de har ju ganska stora orörliga backar också, va? Så att man får aldrig ge sig. Får inte bli stillastående och åka på raka ben, utan fötterna måste gå som trumporna hela tiden för att försöka trötta ut dem så att de får ta utvisningar. Så att det kan bli en härlig match, är det? Ja, nej, men så är det ju. Liksom ha ett powerplay och ingen som skymmer målvakten, då blir det inga mål. Det måste de bli bättre in på mål. Och sen som att puckarna kommer ner så att deras backar hela tiden får vända och liksom känna flåset i nacken hela tiden. De måste våga nu. Nu är det ju bara att köra liksom. I november någonting där, då var ju nästan Malmö uträknade där. Så ja. Det här att de kommer bland de 10 här. För det är ju en bonus för dem. De har ju allt att vinna och de har ju spelat som ett lag hela vägen. Det är lite Sylvegård över. Ja, nej, men de, som vi sa tidigare, de har ju förstått att ska vi vinna något så måste vi prestera vårt bästa varje dag efter dagens förutsättningar. Och det går liksom inte att lasta över det på någon annan och tro att någon annan ska ta tag i det och så åker jag med bara. Utan här kommer ju ett lag som verkligen kavlar upp armarna och jobbar hårt. Backsidan i lagen, om vi tittar på Färjestad då, så är det... Försönne, Eriksson, Arnesson har inte varit med på slutet, Mossik. Det ser lite tunt ut på backsidan. Tagge. Ja, om vi tittar på hur det såg ut i början på säsongen när vi sa att det var den bästa uppställningen till hur ser det ut nu. Så det blir en häftig utmaning för de här unga killarna. Men de har stått upp ganska bra, jag tycker. Vi har spelat lite bättre försvarsspel än vad vi gjort tidigare. Va? Så att, jag hoppas att det håller i. Sedan har vi ju lite mer spelskickliga backar än vad Malmö har. Så att, men intressant, den ser inte lika stark ut namnmässigt som det gjorde i början på säsongen. För det var ett tungt gäng där bak. Thomas, vad säger du? Där Virtanen naturligtvis. Albert bättre och bättre hela tiden. Vad tänker du på backsidan? Nej, det är väl de två som har stått ut lite grann hela säsongen. Ja, precis. Det är ju likadant för Färjestad som för de andra lagen. Att nu vill det till att brösta upp sig lite och liksom prestera varje dag. Nu glöm allt gammalt och historien och allt vad det är. Nu är det dag för dag och vill till att ta det en kan.
forvartssidan Malmö, Bröderna Västerholm, Sylvegård, Jättan. Men det är ju egentligen inga stjärnor så där, men de jobbar. Tunga möta, kliver in i situationerna, tar stryk, ger stryk. Ja, sätter in näsan där det kan göra lite ont. Det kommer den långt på. Ja, och sen de tre är väldigt duktiga på att prata, så de kommer ju vara under skinnet på våra toppspelare. Så att de kommer få höra ett och annat. Så att, men jag har ändå bra känsla. Hur kommer det se ut då, tror du? Färjestad kommer vara spelförande. Ja, det tror jag. Och sen Malmö kommer jobba. Alltså, vi måste kavla upp armarna och matcha dem i jobbet. Då vinner vi. Men om de jobbar 100% och vi 90, det kommer inte räcka. Och sen så hände det någonting förra veckan. Två assisterande tränare ut, två i ny, nu. Jag tycker, det är min personliga åsikt, att det kanske skulle ha hänt efter förra breaket när man hade lite hög på sjätteplatsen. Men nu sker det nu bättre sent än aldrig, kan man säga. Bara händer någonting och ändrar tillståndet i det hela. Vad tänker du runt matchningen av laget här då? Men vi har ju pratat om hela året att powerplay och boxplay, det har inte varit tillräckligt bra. Och tittar du över 52 omgångar så har man kanske inte gjort de förändringarna som man borde ha gjort. För det är ungefär samma spelare som har spelat alla dessa spelformer. Och vi är bara 6 poäng från topp 6. Och i jämna matcher så vinner du med powerplay och boxplay. Och vi har väl en 17 oavgjorda. Så att jag förstår Peter Jakobsson att han kände att han är tvungen att göra någonting så att det inte bara rinner iväg. Nu har man ju ändå gjort någonting. Och de har ju 2 av 3 seger, så att går ju ändå in med ett bra självförtroende just nu. Vad tänker du på borsken? Nej, alltså, det vill ju till att förbereda laget på bästa möjliga sätt så att det är preparerat för uppgiften. Sen hur de har fördelat det och vem som ska göra vad, det ligger väl hos dem. Men man vill ju se det här att de är redo för match, och sen att just de här special teams kanske framför allt, där man får nöta mycket på detaljer, uppspel, allting sånt, att man verkligen tar sig an det. Det är ingenting som går av sig självt, utan här får man nöta och att man verkligen gör det. Och att killar får jobba på sina egenskaper och detaljer hela tiden som man kanske inte gör tillsammans med laget. Då får man vara kvar och träna på vissa saker. Att man verkligen tar det på allvar. Sen om det är sånt som har brustit eller inte, det vet ju inte vi som inte är med. Tycker man att man har kört fast, att inte man får den utväxlingen som man har hoppats på, det är klart att då är det väl bra att göra en förändring. Kommer det bli mycket mållag, eller vad tror du? Förlåt? Kommer det bli mycket mål i de här matcherna? Varför inte? Det är roligt att se målen, inga mål. Mm. En måndag, onsdag, torsdag, det är på torsdagen till exempel, är det lite back-to-back här i ett slutspel. Det kan ju höja stämningen lite. Ja, men det är klart det kommer att göra. Jag menar, det är väl skönt att det är. Jag menar, nu, det är ju bästa tiden på året nu. Det är lag i Allsvenskan och Division 1 och det slutspel är här. Och NHL är igång och fotbollsallsvenskan är på gång. Det är bara njuta om man älskar sport. Vad slutar det? Första serien mot Malmö? 2-1. 2-1 till Färjestad? Japp. Ja, det tror jag också. Thomas Rundqvist, Roger och Johansson, stort tack för det, tog er tid. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia kom hem. Facebook, Instagram, Twitter, då pratar vi sociala medier. Och ni hittar oss även på vår playkanal, glimt.tv. Nu håller vi tummarna här för att allting ska vara som det var och allt som det ska vara och att allting funkar här, så ska vi, hoppas vi, att vi kan vara tillbaka kanske mot slutet av veckan här när vi smakar på lite kvartsfinaler istället. Ha det bra nu. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Autohallen husbilar.